spöket. Men gå hela sidan framför spöket, ställa det framför, nära. Jag börjar prata med spöket och locka på hunden. Spöket kan prata lite också. Ställ dig närmare. Så nära du kan. Ja, du kan börja klä av spöket, ta av huvan och kepsen så hon får se att det är en människa där. Så pratar ni så att hon tycker att det där är okej. Ja, men ta kepsen också. Ta kepsen också, kepsen, mössan. Kepsen. Så kan ni gå till nästa spöke så klär du av den direkt när du kommer fram och så lockar du med henne. Ja, med keps och alltihopa där uppe. Och så pratar du med henne också. Sådär, ja. Spöke pratar lite också. Hallå, tjej. Åh, nu är jag ju jätteduktig.